Varmt välkomna till Vårdföretagarna i Almedalen och välkomna till korsförhöret av våra direktörer. Jag heter Håkan Tenelius. För några år sedan så startade Vårdföretagarna ett försök som vi kallade för Förhör en direktör. Och anledningen till att det kom till, det var att många hade sagt så här till oss att de här vd:arna för de här stora kritiserade vårdföretagen, var är de någonstans? Varför får man aldrig se och höra på dem? Då bestämde vi oss för att det är klart att vi ska låta dem synas och höras. Men då måste det ju vara några riktiga utfrågare som verkligen ställer dem mot väggen. Och då bestämde vi att då ska vi göra det i en förhörsform. Och de som då skulle förhöra de här direktörerna, tänkte vi, det måste ju vara de här politikerna som ställer en massa frågor och har en massa synpunkter på till exempel vinster i välfärden, valfriheten, kvaliteten och så vidare. Det här har blivit en tradition, men vi har utvecklat det här konceptet nu. Så idag är det faktiskt ett korsförhör. Det kommer att bli svettigare än någonsin för de här direktörerna. Vi har en, ni kommer att förstå lite senare hur vi har tänkt, men vi har liksom en vänsterförhörsledare och en högerförhörsledare ungefär, kan man säga. Och sen har vi då två direktörer som ska frågas ut. Och de här direktörerna, det är till att börja med Fredrik Gren från Ambea. Fredrik, vad är Ambea för ett företag? Ambea är ett svenskt företag som har ungefär 450 verksamheter i Sverige. Hälften äldreomsorg inom äldreboenden och sen har vi en rad verksamheter inom funktionsnedsättning, LSS. Välkommen Fredrik. Tack. Cecilia Halvars-Örnell, du är affärsområdeschef för specialistvården i praktikertjänst. Vad är praktikertjänst? Mm. Ja, Praktiktjänst är också ett svenskt företag som ägs och drivs av professionen. Det är tandläkare, läkare, sjukgymnaster med flera. Hur många är de? 1900 drygt. Delägare i företag. Praktiktjänst. Ja. Så det är som ett kooperativ kan man säga. Ni är ett kooperativ. Ambea är inte ett kooperativ. Nej, hur ägs ni? Vi är börsnoterade, så vi ägs av en lång rad pensionsfonder och andra investerare i Sverige. De två politikerna, Karin Rågsjö som är vårdpolitisk talesperson i Vänsterpartiet. Karin, du är här för andra gången. Ja, du ville komma tillbaka. Det här är min nya arena. År efter år kommer jag att stå här. Hoppas att det här blir sista gången. Så att det inte ska behövas. Nej, alltså, att frågan är löst. Jag kan tänka så också, Karin. Att det vore skönt om vi slapp det här. Ja, då kommer vi köra forever. Vad var det som var roligt med förhören direktör? Jag tycker det är så här, som politiker ska man gå in i olika sammanhang och inte bara träffa personer som tycker precis som jag, för då utvecklas man aldrig, utan då blir man väldigt enkelspårig. Och sen var det väldigt god stämning. Man måste kunna också skämta lite, lyfta frågorna på ett så att säga seriöst sätt, men ändå ha lite munhuggas lite. Och det tyckte jag vi lyckades med förra året. Nu är det här väldigt tidigt, så jag känner mig inte så där munhuggig kanske. Du sa förut att du ville ha egentligen ett förbud mot att man startade före klockan 10. Ja, nej, men alltså när man kör tre dagar och går upp klockan 17:30 så blir man lite seg till slut. Men det här blir underbart. Roligt att ha dig här, Karin. Däremot så är Sara Skyttedal, det är din premiär här, Sara. Ja. Du är kristdemokratisk politiker, kommunalråd i Linköping. Sitter där i, du är vice ordförande i omsorgsnämnden, läste jag. Det är korrekt. Ja, det är korrekt. Men de flesta känner nog kanske till dig som den politiker som förklarade alltså decemberöverenskommelsen en gång i tiden. Och bjöd hela Kristdemokraternas riksting på champagne. Nej, det räckte inte så långt. Det räckte inte så här. Jag har funderat på det. Dricker man mycket champagne i Kristdemokraterna? Mer än man kanske tror. Men det dricks alldeles för lite champagne i Almedalen. Här är det bara massa rosévin. Det är... Okay, ja. Men det ska nog gå bra. Välkommen du också. Tack. Då sätter vi igång förhöret och då är det Karin som börjar att ställa fråga. Varsågod. Det är ibland när man lyssnar på er, alltså välfärdsföretagen och Almega näringslivet, så kan det låta som att välfärden är helt beroende av er. Om man liksom gör någonting för att rubba vinsterna så faller allt ihop. Allting stänger igen.
Jag tycker det är lite konstigt, för bakom er verksamhet så ligger ju skattepengar. Så skulle ni välja att, låt oss säga att det blir en sänkning av era enorma vinster, så innebär ju det att då går ju, det är ju skattepengar, då går ju så att säga välfärden, samhället in. Samhället finns ju där ändå och tar över. Det är den stora skillnaden. Det är min första fråga till er. Varför ni ofta mytifierar i olika debatter och säger, händer det någonting med vinsterna, går de ner och vi bestämmer oss för att lägga ner, då står barnen där utan skola, de äldre utan äldreomsorg och de sjuka utan vårdcentraler. Det är ju bara en mytbildning. Har ni någonting att säga om det? Absolut. Alltså, nu har vi funnits ganska länge. Jag tror vår äldsta verksamhet är över 100 år gammal, har varit privat vård och omsorg sedan dess. Men om man tar 20 år tillbaka, då fanns ju väldigt lite av vård och omsorg var ju privat regi. Och sen har det ju tickat på, så nu är det väl kanske 20% av omsorgen som är. Och då tänker jag så att det kan ju knappast vara så att kommunpolitiker runt om i landet har valt att öka andelen privat regi därför att man gör sämre och dyrare verksamhet då. Så att vi står ju inte bara här och kom från ingenstans, utan något politiskt beslut har ju fattats år efter år efter år för att vi gör någonting bättre. Så frågan, så att säga, svaret kommer ju ifrån att någonting har inte varit tillräckligt bra i offentlig regi och därför att alternativ växt fram. Men alltså, då måste jag ställa en följdfråga då, för att jag menar, jag är inte emot valfrihet, det är inte det här handlar inte om det. Men om man säger att vinsttaket åker ner, låt oss säga till 7% som Ilmar Reepalu har föreslagit, istället för de ganska enorma vinsterna ni kammar hem nu, skulle ni sticka från välfärdssektorn då? Är det så urgent att tjäna de där pengarna helt enkelt? Nej, men för det första, de här enorma vinsterna, vår vinst är 2,5% efter skatt 2016. Så när vi pratar om de här 7% så är det lätt att säga att ja, det är en rörelsemarginal på 7%. Ja, men hade det varit, det är en nivå som inte ens branschsnittet, de bättre, kommer upp i. Så vi pratar ju inte om vinstmarginal, och det här är liksom en teknisk fråga som jag har bett olika revisorer titta på vad det påverkar oss, och de kommer till olika svar. Den vinstmarginal som vi har, den är ju långt under vad den brukar, eller vad den är i snitt på tjänstesektorn. Ja, så de enorma vinster ställer jag inte riktigt upp på. Nej, men det är den inte, utan ni ligger väldigt mycket högre. Ni har på något sätt tält, tycker jag, välfärden med en liten lätt kniv. Och det här handlar ju om politiska beslut. Skulle jag vara företagare, skulle jag ingå i näringslivet, skulle jag också öppna vårdcentraler whatsoever, för att det har varit så lätt att tjäna de här pengarna. Det här handlar ju om politiska beslut som måste ändras. Cecilia. Tänker jag, vi driver ju rätt många vårdcentraler i Praktikertjänst, över 80 här runt om i landet, från Vittangi upp i norr, så det är inte bara i Stockholm eller i välfärdsområden. Och alla våra vårdcentraler, de behöver ju ha en liten vinst, och vi pratar om en liten vinst, inte det du pratar om. Men de offentliga vårdcentralerna, de går ju med förlust, och vi har samma ersättning. Så skulle vi... Och det tror jag är ett av skälen till att man ändå vill ha de privata. Dels har du någonting att jämföra med. Vi har högre kvalitet. Vi har framförallt betydligt bättre kontinuitet på bemanningssidan. Både på läkare och sköterskor. Det gör ju att vi kan ha en liten vinst på det. Men skulle vi ha allt i offentlig regi. Och jag har ju jobbat 20 år i offentlig regi och tycker det var fantastiskt bra. Men jag kan konstatera att så effektiva var vi inte som man är i privat regi. Men det handlar ju också om var man etablerar sig någonstans, tycker jag. För det handlar ju också om etableringsfriheten. Och det är det som vi är specifikt emot. Att som vårdföretagare så kan du bestämma exakt vilka kunder, patienter du ska ha, så att säga. Och det har man kunnat titta på exempelvis i Stockholms innerstad. Att det finns en mängd vårdcentraler i innerstad med en relativt frisk befolkning. Men tittar du utåt i förorten så blir det någon helt annan situation. Och just den här etableringsfriheten, det handlar om att den jämlika vården rubbas. Det är helt uppenbart, tycker jag. Nu ställde du nästan en fråga till här. Ja, just det. Men ska vi klara av den också? Hur är det så? Kan ni tacka nej till patienter och välja ut vilka patienter som ni ska... Nej, det kan vi inte. Men enligt det regelverk vi har med hälso- och sjukvårdsförvaltningen får vi inte tacka nej till patienter. Så att det...
Men vilka, jag kan tänka då på praktikertjänst på gynekolog. Ni har exempelvis Odenplan, Sophiahemmet och så vidare. Det är typiskt innerstad. Hur många så att säga praktikertjänst när det gäller gynekologi har ni i Botkyrka, Tensta, Rinkeby? Det vore intressant att veta. Det, ja, vi har på Södermalm, jag kan inte alla vi har, nej, men vi har ju runt om i landet gynekologer som inte heller är i innerstan. Så att, jag ser inte. Sen är det så att patienterna vill gärna komma dit. Det, och personalen vill också gärna jobba centralt. Så det, rekryteringar är ju lättare i de områdena också. Och det gäller ju för alla. Men vore det inte bra då med en politisk styrning där man tydligt såg från politiskt håll var behöver vi liksom rikta vården någonstans? För vården behöver ju inte riktas mot det överetablerade, kanske Södermalm, Kungsholm men Östermalm. Nu pratar jag väldigt mycket Stockholm. Eller i, man har ju haft ett helt annat sätt att förhålla sig i Västra Götaland. Med mycket bättre styrning, tycker jag. Och jag tycker den här frågan om just etableringsfriheten, den är svår, tycker jag, att förstå ur en jämlikhetsperspektiv när det gäller just jämlik hälsa. Men det funkar bra i Västra Götaland. Alltså där har man haft en något annan styrning. Det är intressant. Jag har gjort en safari där med vårdföretagen. Och där har politiker, jag tycker inte, där har politikerna varit lite mer klarsynta än i Stockholms län. För där har de riktat insatserna genom att också ge, så att säga, riktning till vårdcentralerna var man kan lägga sig någonstans. Och det tycker jag är ett bättre system. Det kan man ju också driva genom att differentiera ersättningarna. För vi vet att i de områdena kräver det betydligt mer resurser. Allt ifrån tolk till och besöket här längre. Så det kan man ju styra på det sättet. Och ändå bibehålla valfrihet. Nu missar ni en del av good cup-systemet här, känner jag. Nu, Sara, nu är det din tur att ställa en fråga. Varsågod. Nej, men som borgerlig politiker så tror ju vi att konkurrens skapar kvalitet. Men, och det är någonting som man säger. Men om ni skulle liksom mer konkret formulera vad det är som skulle riskera att utebli ifall ni inte fanns kvar som aktörer i välfärden. Finns det någonting ni kan liksom symbolisera det här med? Så att som tydligt för de som lyssnar. Det jag ser, eftersom jag har varit så många år i offentlig regi och bara egentligen de sista 10 åren i privat utförd men offentlig finansierad verksamhet, så ser jag att flera saker. Dels utifrån patientperspektivet, att det blir en valfrihet att kunna komma till. Det vill säga, det finns inte bara det offentliga, vi utmanar varandra, det offentliga och det privata, och mellan de privata naturligtvis. Vi behöver påvisa att vi är lite bättre än någon annan för att få kunder eller patienter. Så det är en del. Det andra är faktiskt personalfrågan, personaltillgången. Vi har lättare genom att vi har korta beslutsvägar, vi får en annan dynamik och det ger att vi får en bättre, så att säga, eller mindre personalomsättning. Så att även ur medarbetarperspektiv. Om jag skulle vara väldigt konkret så tror jag att vi har 80 äldreboenden runt om i Sverige, om man tar det som exempel. Om vi hittar någon som gör någonting riktigt bra. Vi hade ett boende i Nacka, de var riktigt duktiga på demensomsorg till exempel. Då sa vi, vad bra, då friar vi ett par personer därifrån som får utveckla ett nytt sätt att jobba med demensomsorgen. Och det blev Demensakademin som blev en skola som nu 30 av våra boenden har, där vi har utbildat nästan 2000 medarbetare och 500-600 anhöriga i demensomsorg. Och nu har vi skapat en utbildning på detta, så nu så erbjuder vi även den utbildningen till kommunala enheter. Och det är en del. En annan är läkemedelsanvändning, där vi hittade en enhet hos oss som var väldigt duktiga på hur kan man samspela med läkarorganisationen för att minska läkemedelsanvändningen. Och våra medarbetare kunde liksom se hur personen mådde efter olika förändringar, och därigenom kunde man dra ner antalet läkemedel per person. Det har vi utvecklat som ett nytt sätt att arbeta som sprids nu. Och sen är det så att våra medarbetare, efter ett tag hos oss, så en del går tillbaka till kommunen. Jag vet att vi har drivit upp i Haparanda. Den person som var vår verksamhetschef lärde sig hur man arbetar hos oss, är nu kvalitetschef i kommunen. Så jag känner liksom att den formen av att hitta väldigt bra saker, sprida det över landet och sen så här låta det sippra ut i hela kommunen. Då tycker jag vi gör en viktig insats. Vi har många frågor och många svar att hinna med, så jag får be er att formulera er lite rappt så här i den mån det går. Men nu är det du, Karin, som får... Nu gör jag igen. Det gick ju snabbt. Men så här tänker jag då. Jag har en fråga till praktikertjänst som handlar mer om hur ni tänkte när det gäller
BB Sofia. För då var det ju liksom en helig allians mellan politiker och vårdföretagen. Och ni öppnade BB Sofia. Väldigt flashigt, mycket media, hej och hå. Och sen cashade det inte ut speciellt mycket den där. Det var för lite vinst helt enkelt. Ni blev besvikna och så svars la ni ner det där och skapade ett förlossningskaos i Stockholms läns landsting som vi fortfarande har. Det är min fråga, hur tänker du kring det? Då blir de här kortsiktiga vinsterna. Det är inte att man bygger någonting långsiktigt, utökar och så vidare. Utan det blir så här, vi öppnar här, snabba cash, det funkade inte, för lite vinst, vi stänger. Det är min fråga till dig. Och sen har jag en fråga till dig också. Ameba, ni hette ju förut Carema och det blev ju ganska snabbt befläckat. Sen hette ni Vardaga och nu heter ni Ameba och gått in på börsen. Ambea. Ja, du ser. Det är så många namn som ni har haft så jag har tappat bort det sista. Ja. Och då undrar jag så här, ni spelar ju väldigt... För att få ut vinster så måste man ju spela med personalens så att säga, fasta anställningar, kollektivavtal och så vidare. Och då har Kommunal gjort en ganska så ordentlig undersökning där man tydligt kan se att de som arbetar i privat sektor faktiskt tjänar lite mindre eller ganska betydligt mindre än i offentlig sektor när det gäller äldreomsorg. Och då undrar jag, har du någon fundering kring det? Är det så att personalen blir en någonting man kan rycka i lite? Nu måste man få svara. Då tar vi Cecilia först. Yes. BB Sofia. BB Sofia. Ja, det var... Jag är faktiskt på, i samarbete med politiken och där behovet fanns av fler förlossningsplatser. Sen utvecklades inte själva det vårdvalet som vi hade trott och hoppats på. Vi gjorde stora investeringar. Jag säger, vi gick med 400 miljoner förlust, så vi pratar inte om några vinster överhuvudtaget. De här 400 miljonerna fick vi ta från våra praktiker. Det läkare, tandläkare, sjuksköterskor och så vidare. Och det är klart, över tid så har vi det kan vi inte göra. Vi kan inte fortsätta med det. För då går Praktiktjänst i konkurs. Och då har vi inget bolag kvar. Så därför också, och nio, i dialog med hälso- och sjukvårdsförvaltningen kom vi överens om att då avvecklar vi det. Det är ju det som är vårdval och valfrihet. Att man kan säga upp sitt avtal. Det är ömsesidigt. Mm. För vi lyckades inte få några andra villkor. Och dessutom är det ju så att andra förlossningsavdelningar, deras förluster täcks ju i de stora sjukhusen. Så det ser ju inte ni politiker om ni inte är inne och kollar ordentligt. Mm. Men ett privat företag måste hantera förlusten, ja, är det du säger. Och den förlusten tog vi om 400 miljoner. Men Fredrik måste få svara på frågan också. Absolut. Om det här med personal. Och hur det funkar. Nej, men vi heter Carema och vi bytte namn till Vardaga. Och Vardaga har vi hetat sedan dess, så vi har inte bytt namn mer än en gång. Men och Ambea har alltid funnits kvar, även som ägare av Carema. Så det har varit där hela tiden. Men det finns en föreställning om att det är så att har man mer personal så blir det bättre kvalitet. Nu vi än tittar i våra siffror så stämmer inte det. Det är inte så att bara för att någonting inte är bra så måste man in med mer folk och då blir det bättre. De facto är det så att anledningen till att det ibland är för mycket folk, det är att du har problem med ledarskapet, hög sjukfrånvaro och hög personalomsättning. Alla de dimensioner som man egentligen inte vill se i personalpolitiken på en enhet. En enhet däremot som fungerar väldigt väl, den har ofta både god ekonomi, god kvalitet och liksom rätt grupp som är ganska beständig. Så att anledningen är ju ofta att du har en dåligt ledarskap som gör att du inte kan organisera ditt arbete på ett bra sätt. Och det leder till att du måste ha mer folk. Eller få men mer folk. 61% hos er jobbar deltid. Och det kan man ju fundera på. Jag ska bara ta den andra frågan också. Ja. Du sa att det var lägre betalt i privat än i kommunal. Ja. Det stämmer inte. I våra undersökningar som vi har tillsammans med kommunal så visar det sig att i privat tjänar man mer. Och när vi tittar på våra siffror så har vi en högre snittlön bland våra undersköterskor, en kommunalt i snitt och en privata i snitt. Så att det stämmer inte. Att så då har kommunal fel då i sin stora utredning? Ja, och vi har pratat tillsammans om det med SCB. Okej, märkligt. Sara, yes. Din tur att ställa en fråga. Vad fint. Nej, men jag tror att rätt mycket vanligt folk betraktar kanske upphandlingen om välfärden som en strid om att pressa priserna och få så att säga, låga priser som möjligt, spara så mycket pengar som möjligt. Men vi som är kommunpolitiker vet att det finns massa sätt att arbeta med upphandlingar för att
hitta incitament för olika saker. Där är jag nyfiken rent ut egoistiskt perspektiv. Vad finns det för verktyg som man kan göra för att skapa rätt incitament för aktörerna inom välfärden att göra rätt saker? Alltså jag tycker ofta är det ju så att när man ska upphandla någonting nytt eller på ett nytt sätt, då är det inte så himla lätt att komma rätt i den där, för det är en ganska omfattande upphandling. Så jag tycker den bästa formen, det är den vi ser nu. En rad kommuner i Sverige står inför att bygga ett nytt äldreboende. Det kostar hundratals miljoner att bygga det här äldreboendet. Så har man insett att ja, det kanske är så att vi kan få hjälp av privata aktörer. Just nu bygger vi över 10 äldreboenden, så vi har ganska bra erfarenhet hur man ser till att den görs effektivt och sådär. Och en kommun kanske inte har byggt ett äldreboende på 10 år, och så kommer det. Så den bästa formen tycker jag är som har gjorts till exempel uppe i Boden. Då går man ut med en provupphandling och säger, ja, vi vill ha feedback på den här upphandlingen. Och sen så skrev vi en rad feedback och sa, ni borde fråga efter detta, ni borde säkerställa den här. Om ni ställer det kravet så kommer det kostnaden öka 100 kronor. Då får ni fundera på om det är rätt att göra. Och sen efter ett tag så kom de med den skarpa upphandlingen då. Och då hade de tagit hänsyn till en hel del av sakerna vi hade skrivit. Och vi och andra aktörer, en del har de inte gjort. Så nu kommer vi en dialog igen kring det då. Men det var ett sätt att försöka öppna upp i dialogen så att man förstår, ja, om jag inte skriver indexuppräkning, vad händer då? Ja, då får du betala ett högre pris i början än inte. Så att det var en sån där sak som, ja, men då sparar vi pengar, tänker man då, att man inte räknar upp index varje år med lönerna. Men det är ju det tvärtomvända till exempel. Så att jag tror den typen av öppenhet innan man går ut skarpt, tror jag är den viktigaste lärdomen. Och detsamma gäller inom sjukvård, säger jag. Det här att ha dialogen innan själva upphandlingen kommer igång. Och iterera det några varv. För det påverkar ju beroende på tillgänglighetskrav eller ja, kvalitetskrav naturligtvis. Det vill säga om man vill styra vilken bemanning som ska finnas. Som vissa landsting vill, ja, då påverkar det naturligtvis priset i slutändan. Men framförallt tror jag i den här dialogen också så kan man utveckla, för där är vi ju många vårdföretagare som har jobbat över hela landet, kan se att vad har varit bra och lyckosamt i de upphandlingarna. Vi vill ju ha en långsiktig relation med er som uppdragsgivare, och ni vill ha kontinuitet och naturligtvis en bra verksamhet. Sen tror jag vi måste jobba än mer på kvalitetsparametrarna, och att man sen också kontinuerligt följer upp det. Att inte bara liksom är någonting man tackar ja till eller accepterar i själva upphandlingen, utan att vi sen gemensamt jobbar med uppföljningen. Har ni några exempel på bra kommuner som arbetar kreativt med att hitta de här liksom, det här utrymmet för innovativa lösningar inom välfärden i antingen uppföljning eller upphandlings? Det som man skulle önska, det är ju att det fanns ett utrymme för att man fick poäng för innovation, digital utveckling och sådär. Och det har varit väldigt sällan det har varit det. Däremot så har vi några exempel på kommuner där man har använt brukarundersökningen som mäter liksom nöjdhet på massa parametrar hos närstående och boende. Och en del har det som så att säga en piska, där man säger alla de som kommer lågt vill vi ha en handlingsplan. Andra har det som en morot, de som kommer bäst ut får en extra bonus. Och det har vi sett faktiskt ökande andel, att man använder den statistik och data som finns. Så du har några sådana exempel du kan få efteråt. Vi vet att det är många tusen som ser det här seminariet, antingen nu i direktsändning eller senare via webben. Också. Vi har faktiskt fått flera frågor via Facebook till det här förut. Jag tänkte att vi skulle hinna med en sån fråga också här. Och det är Sivert i Göteborg som frågar så här, och det är nog du Fredrik som kan svara på den kanske. Hur löser ni bristen på särskilda boenden nu och framgent? Byggnation, när, hur, volymer, finansiering och så vidare. Inte minst när alla 40-talister kommer dit. Konkreta svar, tack. Inte massa svammel och floskler. Det är jag som är politiker. Det är vi som ska svamla. Men Fredrik, hur är det särskilda boenden? Det var ju nästan en placerad fråga, för det är min favoritsysselsättning. Så jag bara här nu du halvmiddag. Känner Sivert. Ja, jag vet inte, kanske var placerad. Det är din kusin. Ja, det kan vara det. Nej, men det vi gör är att vi har faktiskt just bara de här dagarna i Almedalen har vi en rad möten med kommuner och fastighetsbolag. Och jag kan glädja Sivert i Göteborg att vi har faktiskt ett boende på gång i Angered och ett boende på gång i Hovås i Göteborg. Så att även där så kommer det komma ett antal nya boenden.
Och vår ambition är ju att fortsätta och se till att våra vinster går till uppstart av nya verksamheter runt om i Sverige. Karin, så det är din fråga. Det här tycker jag verkligen är ett politiskt ansvar. Och man kan se att antalet äldreboenden har minskat drastiskt och specifikt under alliansen, så att man inte har byggt tillräckligt. Och den här frågan tickar på. Det är dels ett statligt ansvar. Vi har ju gått in med investeringsstöd, men det behövs mycket mer för att få igång olika typer av boenden för äldre människor. För vi har också ett förslag, och det är att det kan inte heller vara så att man ska ha extrema behov och 20 stycken personer som springer in och ut i hemmet när man är äldre. Det är inte värdigt. Utan den dag man vill flytta till ett boende på grund av också att man känner sig ensam, då ska man få göra det. Det borde in i socialtjänstlagen. Man tolkar den på det sättet. Men då behövs det statliga medel, kommunala medel, och att man inte plockar så pass mycket vinster ur det hela så att det inte blir så bra, och att man har en personal som också jobbar som är superutbildad. Nu det var nästan ett debattinlägg. Ja. Men du får chansen att ställa en fråga om du formulerar en utan svammel och om detta. Nej, svammel om vad som helst. Om vad som helst. Då ska jag säga. Det är det som är poängen med det här. Här flosklar man inte så mycket. Det säger jag bara. Så här är det då. Min fråga till er båda. Det att igår kom det en undersökning, SVT, det är en av många undersökningar som visar att det är inte så att hela folket står och jublar över vinsterna i välfärden, utan en av tio i den här undersökningen var för den här typen av ohämmat uttag, alltså utan reglering. 2%? En av tio. Ja. Vad tycker ni om det? Hur känns det? Nej, men jag tror, för det första är det som man frågar får man svar. För att om du ställer frågan, tycker du det är rimligt att du ska välja mellan olika utförare, då kommer det omvända. Då är det 90% som tycker att det är okej. Ska du få välja bort en vårdcentral som inte fungerar? Ja, det är självklart att man ska göra det. Så att någonstans är det att man tänker så att ja, allt ska vara som det är. Alla företag, alla verksamheter ska vara kvar, men vinsterna ska bort. Hade man ställt samma fråga om, ja, tycker du att det är rimligt att bankerna får göra hur höga vinster som helst, så har du fått samma svar. Men ni känner ju mer än bankerna, herregud. Nej, det så inte. Är det. Tyvärr. Det kommer många konspirationsteorier igång här. Men tiden går, men Sara måste få chans att ställa en sista fråga. Varsågod. Upplever ni att det är likvärdiga villkor mellan er och offentliga aktörer? Och om inte, hur skapar man dem? Nej, vi upplever ju inte att det är lika villkor. Ett exempel är ju när vi bedriver vårdcentraler i samma område med samma ersättning, så behöver vi då gå med vinst. Och den offentliga vårdcentralen går med stor förlust. Vi har landsting och regioner som förlorar många hundra miljoner kronor på de offentliga vårdcentralerna, som vi skattebetalare får hantera naturligtvis. Så där har vi en del. Det andra är faktiskt uppföljning, där vi följs upp på ett kanske mer omfattande sätt än de offentliga. Vi tycker det är bra att vi följs upp, men jag tror också att det skulle bli ändå bättre för de offentliga om de följdes upp på motsvarande sätt. Vi hade precis genomgång i min kommun, och där gav vi ut högst vite till den kommunala utföraren faktiskt för störst brister i verksamheten när vi granskade olika verksamheter under året. Så att det är klart att det finns brister även där. På omsorgen tror jag den största skillnaden är att om du driver ett privat äldreboende, då är kraven ganska hårda kring vem som var chef. Ganska hårda kring hur många personer kan bo på en avdelning. Ganska hårda kring huset ser ut och bemanning och så vidare. Men den kommunala sektorn, där har man inte den, utan den är självreglerande. Och där kan egentligen, ibland när vi tar över verksamheter, och det är framförallt på LSS, där en person har varit kommunalt anställd chef, så får de inte fortsätta vara chef i privat. Så att kraven är mycket hårdare, grundkraven är mycket hårdare för att få tillstånd och driva verksamhet i privat än kommunal. Karin, tycker du att du fick svar på några frågor som du... Svar, jag fick, man möblerar om sina svar för att passa på nätet, men jag tycker det är intressant att träffa näringslivet. Jag får ju vansinnigt mycket information, eller propaganda snarare, från er i min brevlåda. Det är bra att du ser den. Ja, jag ser den, och det här med myter, det är ni faktiskt superbra på. Sara, lärde du dig någonting här idag? Ja, men absolut, det har varit väldigt lärorikt. Tack så mycket för att ni kom, både förhörarna och direktörerna. Tack så mycket. Tack. Det var kul. Ja.